xboxflickan.se, Nicky här. Idag är det andra advent som ni ser och jag ska passa på att presentera årets utvecklare. Och jag och Angelica har diskuterat och kommit överens om att vi utser BioWare till årets utvecklare. Varför undrar ni då? Och det är såklart, BioWare är inte ett, eller det är ett så här medelstort företag kan man säga, och de är ju, sysslar ju bara med utveckling av spel. Och de koncentrerar sig på liksom sina, de har väldigt lite som de koncentrerar sig på och det blir väldigt, väldigt högkvalitativt. I år så har de släppt Mass Effect 2 som är ett helt underbart spel och de har följt upp det med en massa DLC som är i lika hög klass som spelet. Och även deras förra årets storsäljare Dragon Age har de släppt en expansion till, Awakening. De har även släppt lite mer DLC till det och de har valt att släppa allting på en Ultimate Edition. Så det är ren fanservice och vi tycker de hanterar sina fans så fruktansvärt bra så att det blir årets utvecklare helt enkelt.